väder, Annika. Det är fortfarande ösen är. Ja. Vi har varit fina citronstält. Eller hur, Harry? Fräscha toaletterna. Nu är det kaos. Det ska bli bra. Där ser jag. Thank you.
som har gjort här, så det, kan man bara liksom hänga av sig någonting där. Och här är likadant. Och där är lite grejer som ska hem. De här snörarna behöver vi inte här. Så, nu röjer vi och snart ska jag plocka ihop. Så vi lätta att vi kommer att röja som jag säger sen. Ja, vi ses om några timmar, älskling. Hej då! Tävlar, det vet du va? Vi vinner här utanför massan, på massansfjorden. Ja, de andra kommer bakom oss i en jäkla fart. Annika, vad gör du? Den berömda fyren. Ja, det är väldigt vackert. Ja, ja. Chips. Ja, det är helt fantastiskt. Eller hur? Ska vi äta det? Jag börjar. Nu ska vi äta Annika. Det. Ja. Ja. Vi hade båda hört talas om detta.